Ja, du vidste mig lidt hul. Shut! Ja, jag får. Jag kan få en till. Ja, får en till. Det var så om det är så kallt. Så kan jag. Får en till, får en nå upp på radet i om.
Yeah.
कंप्लीट यो तेरे सेकंड बाकी है अग्गी सेकंड नहीं सर बन।